Vyf nummer 20 nu då, då det grammet visar resultatet från ett stickprov. Stickprovet anger antalet timmar en person sov per natt under en period av 15 nätter. Så är värdena i stickprovet nedan är angivna i storleksordning. Två värden har ersätts med x respektive y. Som ni ser här, vilka värden har x och y? Motivera ditt svar. Så man kan titta här. Det minsta är 3. Så jag skulle kunna tänka att x är lika med 3. Och y, om jag ska tänka på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och medianen är y. Och den här är medianen ju. Den här linjen där är medianen. Så det måste vara 会。